We've been fighting a long time, and we have all lost so very much, so many loved ones gone. But you're not alone. There are pockets of resistance all around the planet. We are at the brink. Above all, stay alive. You have no idea how important you are. If you're listening to this, you are the resistance. We gotta find this guy. One day till the stables, the sound of time is lost. Only next tables, next tables, next tables, tables, next tables. We got a lot of time, next tables, next Dräpa drakar. Introduktion. Alla som är uppmärksamma på andliga frågor vid denna tidpunkt i världens historia är medvetna om att saker och ting är ganska destabiliserande. Utövandet av den kristna tron håller på att dö i de flesta delar av världen. Majoriteten av katolikerna tror inte på kyrkans lära och deltar inte ens i söndagsmässan regelbundet. Många katoliker, inklusive många protestantiska grupper, kapitulerar för världens anda och omfamnar nu de handlingar som bra, som alltid har setts som gravt omoraliska. Exorcism och efterfrågan på dem ökar över hela världen. I USA har antalet anhängare av hedendom och häxkonst stigit till siffror som överträffar antalet registrerade presbyterianer. Satanister känner sig ganska bekväma med att vara ute i det fria och amerikanska lagar har visat sig vara maktlösa för att stoppa spridningen av denna ondska till de offentliga sektorerna i vårt samhälle. Mitt i denna perfekta storm har många av kyrkans ledare visat att de är ovilliga att undervisa om kyrkans traditioner i frågor om tro och praktik. Som ett resultat tror de flesta katoliker inte eller ens tänker två gånger på existensen av djävulen eller andlig krigsföring. Även om den heliga skrift är fylld med referenser till denna aspekt av våra andliga liv. På grund av det ökande antalet katoliker som lever och förblir i ett tillstånd av dödssynd är exponeringen för diaboliskt inflytande extremt högt. Dessa katoliker är dock helt omedvetna om den andliga fara de befinner sig i och om det vapen de kan använda för att skydda sig själva och bekämpa demonerna som förföljer dem. Trots denna okunnighet använder nu många av prästerna som har upprätthållit vår tros heliga traditioner nu moderna kommunikationsmedel för att förkunna alla de befriade sanningar som de troende behöver känna till. Av särskilt intresse för oss här i den här boken är arbetet redan gjort av de många exorcister som har hållit till de trogna otaliga tal
konferenser och som har skrivit böcker om andlig krigsföring och exorcism och som har tillåtit dem att vara tillgängliga på internet i ljud- och videoformat. Den här boken sammanställer lärorna från minst 12 exorcister och många helgon och doktorer i kyrkan och förmedlar de kritiska ämnena om andlig krigsföring både i undervisning och praktisk tillämpning. För undervisning av lekmän som vill veta mer om komplexiteten i vår kamp med Satan och hans demoner. Demonernas aktivitet avfärdas ofta som något som vi inte bör fokusera på. Även om detta är sant i betydelsen att undvika en besatthet av detta mörka ämne, är det falskt om det får oss att undvika att tillskriva något i förhållande till våra andliga liv till demonernas verk. Det är ett faktum i vår heliga tro att demoner förföljer oss och försöker subtilt leda oss bort från Gud. På sätt som ofta är svåra för oss att upptäcka. Det är en av de tre källorna till frestelser. Världen, köttet och djävulen. Den fallna världen är en ondskans institution som sänder sina egna maximer och filosofier och drar människor bort från dyrkan av Gud. Vårt kött är fallet och sårat och genom konkupiscens, alltså arvsynd, är det benäget mot synd och mot ett förkastande av Gud genom en preferens för sig själv. Demonerna är verkliga, personliga varelser som fritt valde att förkasta Gud och som nu är fixerade på att motsätta sig allt som är gott. I synnerhet hans ansträngning att rädda mänskligheten med hans barmhärtighet. När vi frestas, frestas vi på flera plan. Av den rådande övertygelsen hos vår familj och vänner och samhället i stort. Av vårt eget kött med dess oordnade begär och irrationella val. Och av demonerna som har studerat oss och försöker uppmuntra våra fel och svagheter. I denna frestelsens storm lyser kyrkan som en ledstjärna för sanning och klarhet och frihet. Ljuset som hon sänder till världen förskingrar demonerna, lyser upp intellektet och renar köttet. Inte bara i sin undervisning utan också i sina sakrament och sakramentalier. Kyrkan ger till människan det som behövs för att bryta sig fri från ondskans herravälde, både i det inre och i det yttre. Tyvärr, i denna tid av kyrkan har mycket som en gång värderats och placerats som en del av det katolska livet gått förlorat och glömts bort. Detta inkluderar inte bara de andliga mästarnas visdom utan också kunskapen och klokheten att ta till det sakramentala som hjälper oss i vår kamp. Genom att följa vår Herres exempel och följa hans och hans moders befallningar välsignar kyrkan vissa naturliga ting och lägger dem åt sidan för heligt bruk. Detta inkluderar bland annat vatten, salt, olja, kors, ljus, rosenkransar, medaljer, bilder, statyer, rökelse och palmblad. Dessa föremål ges välsignelser som lovar kraftfulla effekter till de troende som använder dem med tro och hängivenhet. Tyvärr har så få katoliker hört talas om dessa och färre är fortfarande de som faktiskt använder dem och införlivar dem i sina liv.
Vissa kanske undrar vad fördelen är med att veta vad som händer inuti en exorcism. Även om det för vissa kan vara lite läskigt är det viktigt att veta vad demoner kan göra. Demonerna som manifesterar sig och talar direkt genom den besatta personen till exorcisten är samma demoner som viskar osynligt in i våra intellekt för att förföra oss till synd. Dessa demoner vill pressa oss långsamt, listigt, subtilt tills vi begår en dödssynd. Vid den tidpunkten försöker de gräva in sina svarta klor i vårt kött och förbli hos oss. I slutändan försöker de att äga oss. Men som läsaren kommer att lära sig tillåter Gud dem bara sällan att göra det. Demonerna kommer då att nöja sig med det som kallas diabolisk besatthet. Där de kan komma in. Nöja sig med det som kallas diabolisk tvångssyndrom, där de kan komma in i intellektet på ett kraftigt sätt och bombardera personen med en mängd olika tankar, alla avsedda att driva personen bort från Gud. Närvaron och uthålligheten hos den onda och hans många legioner är inte en omdebatterad fråga bland de troende i kyrkan idag. Det är erkänt överallt att diabolisk aktivitet är på frammarsch. Både i det faktum att människor ansluter sig mer till satanism och häxkonst och i det faktum att fler och fler människor tvingas söka upp exorcister för räddning och befrielse. Känn din fiende. Känn till hans taktik. Känn till hans motiv. Lär känna hans natur. Känn till hans ursprung, känn till hans mål, känn till hans språk, känn till hans nätverk, känn till hans styrkor, känn till hans svagheter. När denna kunskap väl har erhållits kan du mer effektivt förutsäga din fiendes beteende, känna igen hans fällor, använda lämpliga förebyggande åtgärder mot honom och driva bort honom när han framhärdar. Det som kommer att vara till störst nytta för katoliker är visdomen att veta hur man skyddar sina andliga liv från dessa aggressiva och bokstavligen talat helvetiska demoner.